Okej, så nu är det dags för Dalmatinervägens 101 namnlek. Det finns 101 namn att komma ihåg. Så får se vem som kommer ihåg flest. Sätt igång. Okej. Daphne Dapple. Drake Drama. Dakota. Kom ihåg namnen. Gigi Dana Maria. Doris. Dapple Dara. Drake. Demi. Devin Diamond. Dubaku. Dubaku. Okej. Jag vet faktiskt inte om jag är redo. Okej, vi har Dalston, Damien, Dandy. Dorset. David, Daichi, Dallas. Dolce Vita. Drake, Drama, Drew. Duke, Drake. Doreen, Damien, Delta. Darcy, Darby. Disco, Dakota, Daily. Drew, Drake, Dolly, Donut. Dimitri, 1, 2, 3. Dimitri 1, Dimitri 2, Dimitri 3. Dimitri 1, Dimitri 2, Dimitri 3. Jag vet att det är så. Debbie Lou, Debbie May. Debbie Lee. Debbie Lou, Debbie Lee, Debbie May. Dane, Denisha, Danny. Delphia. Doreen. Doreen, Doris, Dorothy. Jag kan inga fler nu. Jag vet att jag kan jättemånga fler. Jag minns inte fler nu. Dave. Människor. Det var en lång dag. Kolla in Dalmatinervägen 101 endast på Disney Channel.